Tjena! Du kanske någon gång har funderat på hur det är att vara medlem i Byggnads. Lyssna här. Tänk dig att det här är du. Och att din arbetsgivare är... Ja, då är det här Byggnads. Så när du kommer och din arbetsgivare bara... Ja, då är det ju bra med... Då fattar du hela grejen med att bli medlem i Byggnads.